Hej, idag är det 1 juli och Öresundsbron fyller år. 22 år sedan den invigdes och få projekt har väl påverkat regionen så mycket som Öresundsbron. Jag står här på stranden på Pepparod, den konstgjorda ön mitt i Öresund, tillsammans med Pia Jakobsen som är en pendlare sedan 27 år tillbaka. Det är riktigt, ja. Så du har varit med hela bron och till och med innan dess. Ja, vi från flygbåden och så oss hela bron, hela vägen. Ja. När du tänker på Öresundsbron, vad är det första du tänker på då? Så tänker jag på den region som vi borde ha idag, som mellan länderna, ett samarbete som fungerade ännu bättre än det gör idag. Ja. Pia, du som är erfaren Öresundspendlare, vad tycker du de viktigaste gränshinderna just nu att åtgärda? Alltså, just nu har vi tre brandpunkter och det handlar om bankproblem och det handlar om socialsäkring och det handlar om skatt. Du har bildat en Facebookgrupp som heter Öresundspendlare. Ja. I klämmen mellan två länder. Det är riktigt. Vad motiverar dig till det? Ja, men det är för att det är riktigt många problem länderna emellan och systemer som är olika och sånt. Så kom jag så själv i kläm i en socialsäkringslagstiftning som inte gav mig lov till att arbeta som personlig assistent för min hjärnskadade sambo. Ja. Och därför så mistade jag rätten till min efterlön. Mm. Och så blev jag faktiskt riktigt gal och bitter på systemet och så startade jag gruppen. Ja. Och där gick ju inte många dagar så var vi ju faktiskt flera tusen medlemmar. Ja. Men är 5000 medlemmar idag? Ja, det är nästan 5000 medlemmar. Ja. Du har gjort Öresundsbron i pärlplattor har jag hört. Ja. Kan du berätta lite? Ja, alltså jag är väldigt kreativ. Jag älskar att sitta och pussla. Ja. Och så var det en fotograf som heter Imon Gallagher som hade ett riktigt fint provbild med solnedgång. Ja. Och jag spurgade så om jag fick lov till att göra det i pärlor. Mm. Och det fick jag lov till. Ja. Och intill vidare har jag lavet två av hans fina bilder i pärlor. Ja. Hur lång tid tog det? Det har nog tagit omkring 4-5 månader. Ja. Ja. Och hur många pärlor vet du det? Har du räknat dem? Ja. Jag har inte regnat, men jag vet omkring 100 000 pärlor. 100 000 pärlor. Ja. Ja. Ja, det är fantastiskt. Ja. Ja, ni får se hur vackra de är. Pia, vad tycker du är mest positivt med Öresundsbron och pendlare? Jag tycker att det mest positiva är när tågen kör ordentligt över bron. Och man kan sitta och nyta utsikten ut över vattnet och inte minst som en dag som idag var vattnet ligger blickstille och solen den skiner. Det är smukt. Det är smukt. Ja. Och så syns jag också det är hyggligt när jag möter några av mina pendlarvänner på tåget och vi följer så får en sluder på vägen över till arbetet.